Då sparkar vi igång den här fotbollsmatchen, 25:e omgången av OBOS Damallsvenskan, Häcken mot AIK. Tjicki. Nytt försök med vänsterfoten och denna gången sitter den. Anna Tjicki på tredje försöket. Så träffar. Jag var inne på det, AIK ska inte låta Anna Tjicki trampa in där för mycket med sin vänsterfot. Kommer Nildén. Den sätter den för AIK och det är kvitterat 1-1. Visserligen haft ett anfallsspel som har haft tendenser, men här är det en stark kontring, också bra av Nildén och hålla försvararna bakom sig där hela vägen. Sandberg, Tjicki, gör sitt andra mål och ger Häcken ledningen på nytt. Anna Tjicki. Ungerska landslagsspelaren Anna Tjicki. Hittar hon nätet två gånger om och dubblar där med sin målskörd den här säsongen. Det är ett ruggigt bra avslut. Backmark är nära att ta den, men det är nästintill omöjligt att hinna ner där. Wick. Misstänkt hands, inte bara misstänkt utan de facto en hand, så det är straffspark för BK Häcken som kan sätta sig själva i ett Rubensson mot Backmark. Och Backmark är nästan där, men bollen går ändå in och Rubensson gör 3-1 för Häcken. Jensen. Och den går förbi Anvegård, men den går fram till Hammarlund och Hammarlund sätter 4-1 för BK Häcken. Andra halvleken är inte mer än 2,5 minut gammal när Hammarlund. Sandberg snabbt till Rubensson som skjuter och hittar nätet. Rubensson gör 5-1 för Häcken. Det är frågan om det är Rubensson som gör det eller om det är Hammarlund som skarvar in. Det är inhoppet för henne. Anvegård. Kippar in. Undan Backmark. Och mål direkt. Mål direkt för Emily Madriel. Hon hinner inte vara på planen i 20 sekunder ens innan hon via ribban dunkar in sitt första. Saka. Som inte är osugen på sitt första allsvenska mål. Spelar in bollen för Tjicki. Och då är det 7-1 Häcken. Hattrick av Anna Tjicki. Och första poängen också för Aisha Masaka som är den som står för assisten. Kortlinjen, inspark för Häcken. Då ska det bara vara ett par sekunder kvar på den här matchen. Domaren blåser av och hon förkunnar därmed det jag var inne på för ett par minuter sedan, att AIKs allsvenska sejour blott blev tvåårig denna gång. Man kommer att sluta